Man ska bara lära sig andra under vatten i alla fall. Ja, men det har de andra med. Hon andas inte mycket, de andra andra gör om mycket syre. Det var med filmen. Ja, det var med allt jag. Du fick med hur hon såg ut. Just out everything, out alt.
Good. Big fast swimmer. Slow down.